Hej och välkomna till mig, Kim Power. I bakgrunden så ser ni UFO och han sitter och spelar ett gammalt spel. Nu hade jag tänkt att jag skulle lägga upp en video när jag spelar Unturned med mina två stycken bröder. Mina två stycken bröder, ja. Som heter Emil och Tony. Och det var väldigt länge sedan vi spelade in det här. Men jag frågade dem typ, vad säger som att vi spelar in det här? Liksom, för att jag tyckte det var så roligt att spela med mina bröder. Och de bara, ah, sure. Och så hade vi i alla fall kommit så långt i spelet så att vi hittat mat och just hittat en vattenkantän, eller vad heter det då? Kantin, ni vet. Så att, då har vi nästan oändligt med vatten liksom, och vi har mycket mat och sådär. Och vi har spelat länge, ni fattar. Så då var liksom vårt mål att hitta ett läger, alltså att bosätta oss på. Jag kan påpeka att det inte är PvP. I andra ord, man kan inte döda andra spelare. Så om ni tycker att det är konstigt att vi typ slår varandra hela tiden, men det är ju bara syskonkärlek, ni vet. Men som sagt, det var väldigt länge sedan, men jag hoppas ni kommer gilla den här lilla serien eller montagen som jag har försökt klippa ihop av våran tid som vi spelar tillsammans. Lämna gärna kommentarer och gillningar och ni vet allt det där, och säg och vad ni tycker om att jag spelar med mina bröder, och vad ni tycker alltså, om jag ska spela mer med dem och så. Själv har jag ju egna planer på att jag vill göra det, men sen är det ju viktigt vad ni tycker. Men njut av videon! Ha det bra så länge! Gå på jakttur utan att jag måste bara. Ja, men typ. Så, jag är redo för äventyr. Tony, du har ju haft äppeljuice på dig hela tiden. Det måste, nej. Du kan inte dricka. Det var inte medveten om faktiskt. Får jag ta den då? Tack. För jag, men, fast Kim, jag behöver det, för jag har 6% i vatten och kan bli törstig. Ja, det är synd om dig alltså. Jag vet. Men alltså det är en sån här liten juicebox, så att det borde väl inte, det står inte att den är liksom möglig. Åka pendeltåg! Vi ska åka pendeltåg! Det gick inte. Va? Gick inte. Ge mig saken, jag ska dumpa lite här bort först. Men det är bara apple juicebox. Ja, det är inte möglig. Nej, jag sa ju det! Alltså, ja, men jag lyssnar så bra. Ja, men jag åt direkt om... Vill ni veta en kul grej? Ja. Isen som kört vilse så in i helvete. Du? Vänta. Nej, det var inget. Alltså. Det är jag tydligen. Jag hör något. Jag har vibrationer. Du, är du seriös eller? Kan vara kvinnor. Men lägg av. Jag ser Tony, han kommer där i sin röda bil. Leroy Jenkins! Oh yeah. Lägg hans... Jag gömmer mig bakom buskage. Jag gömmer mig bland dina grejer. Hur var det man bromsade nu igen? Space. Jag checkar på det. Är du säker på det? Shit, vad du kör. Kanske vill backa lite. It's your stuff. Nej men, Tony är naken. Ja, han har så kläder där. Kim. Nu ska vi se. Ryggsäck först. Kim. Slå den här busken med din machete. Alltså, vad fan? Ah. Jag vill se en sak som jag läst på Wikipedia. Funkar det? Okej. Okay. Ingenting händer ju. Basket. Okej, då skiter vi då. Då. Alltså, har du läst dåliga saker på Wikipedia? Jag hade byxor, men inte längre. Det är inte så. Jag kan kolla om jag snodde dem. Vad skulle ni säga om jag spelade in där? Ja, vänta, jag hittar byxor. Gå in eld. K, bry, antar. Ja, okej, okay, då spelar jag in där. Okej. Okay. Skulle vi hitta vatten här? Kom. Ja, vatten. Ja, men man bara byter bilar. Hallå, vänta. När jag tittar på bilen, då blir den röd. Den här är grön. Jag får inte sitta i Tonys bil. Nej. Det är för han var snabb. Men hade du gjort en sån här plunta, heter det va? Ja. Oh. Alltså, jag har en plunta... bara en meter ifrån mig om det är lugnt. Nu vill ha den. Ja, fast det räknas inte. Ja, det står first aid på den. I knew. Jag fick det på det stället. Tony, vi åker tillbaka till farmen. Jag känner inte okay. Följ mig. Okej. Okay. Vad ska vi göra på farmen då? Överleva. Okej.
Är du full eller kan du inte köra på vägen ens eller? Ni drar till fjällen. Vilken härlig dag, eller vad? Va? Vilken härlig dag. Ge mig, tävla med mig i drunk driving. Drunk driving? Chicken race bak från. Nu tar jag... Tävla med mig i drunk driving. You must do this. Hur mycket har du i bilen, Tony, i fuel? 0%. Är du seriös? Nej, vänta, det var 80. Det är typ 12. Men gud, vad bra det går, Emil. Jag känner på att vi är på rätt väg nu. Nej, jo, det är en lada där borta. Jag hoppas att där borta är Waff Farm. Hur går det med Tony? Vi känner in i trädet. Det är lite träd, oj. Men vad fan. Så vi, alltså, jag mår illa. Så, nu går jag. 360 no spin. Oj, jäklar, 93 i vatten, shit. Welcome to Links på Farm. Okej. Jag kommer slänga av katinen vid vatten där borta. Men jag ska ta den. Ja, ta och drick här från. Jaha, jag går och kommunicerar lite med några lokala talanger så länge. Ja, vad trevligt. Lokala talanger. Men bra. Ja. De sprang iväg. Det var gjort. Ja, trevligt. Jag tänkte, du vet, skänka ett budskap om frid och frihet. Det går inte, lite. Emil. Va? Du måste ta vatten. Nej. Jo. Nej. Fast det finns ingen vatten i den där brunnen. Nej. Jo, ge mig den där. Men... Det funkar visst. Nej, det är jag precis som Tony sa, det finns ingen vatten i. Jag har alltid rätt, punkt. Okay. Ja, men jag har lite svårt att tro det vid det här tillfället faktiskt, för att när jag tittar ner i brunnen så såg jag... Nej, alltså, du kan kräma ut lite ur sanden, alltså, det är inga problem. Jag ser Emil tar i sand och bara kräma. Hur fan gjorde du det där? Jag fyllde på den. Ja, men han klämde ut ur jorden, du vet, som i någon Indiana Jones-film eller något. Har du en hand som vänsterklickar? Ja. Nej. Men jag vad händer? Vad ska du göra? Får du slå kvinnor? Det gick ju dåligt väldigt snabbt. Väldigt snabbt. Mm. Kolla liksom på The Crime Scene så att säga. Alltså jag ska bara dricka klart, sen kan någon annan få den här, tänker jag. Kan Tony så dricka färdigt sen så vi... Ja, han slår mig. Men det gör inget. Support tror jag kallar det faktiskt. Här! Drick och glad. Det är min för alltid. Det är så sämst att man inte kan ha can. Alltså jag blir så himla sur på det. Alltså, Men om du tar en vanlig vattenflaska. Alltså, bottle of water. Ja. Och craftar med en can så får du kantin. Visst du? Jaha. Ja, nog. Men är det ett problem? Jag spelar med danskar. Ja. Är det någon mer som behöver mat? Jag har fresh tomato då. Give me a hamburger. Alltså, ni? Och ät den där rosa grejen där. Okej. Okay. Det är ingen roof, vi lovar. Det kommer bli väl om han har tagit. Ja, men typ. Det är första gången det går bra faktiskt. För det jäkla spelet. Och det är första gången du spelar, dumma. Det finns ingenting som är så bra som att rensa luften lite såhär. Alltså, det ser ut som att någon har stått vänd på brunnen och sen fått explosiv diarré. Och den är röd. Ja, det är det som är lite jobbiga faktiskt. Vi drar till en bättre farmen och bosätter oss där lite, vet jag. Yeah, ja, det här är inte ens våran farm. Nu sitter jag med Tony. Nej, tjejbasiner. Jag kan vinka till dig. Jag kan inte vinka när jag kör. Dåligt spel. Du, det är ganska bra att du inte kan det. 0 av 10. Ja men typ game broken. Ja, dust. Alla andra kan ju gå. Det var ju en sån där sak. Det är en skitvig. Fuck. Det var faktiskt bra att laggare nu du tänkte säga ett F-ord. Och då slipper jag blipa det. Ja, jag sa inte det utan jag slutar halvvägs igenom för jag kom på att du sa att du skulle in. Ja, men jag kom på att det fortfarande är lite oartigt och... Nej, men för... Det är klart. Men däremot, jag kan antyda hela tiden på svärdor, va? Det är lugnt. Så jag kan gå, här är en massa pilar, här har vi civilian bullet. Så jag kan vara såhär, men fan, en ammunition här. Och sådana grejer, så kan jag hålla på. Mm-hmm. Det är det. Mm-hmm. Ja, men det är äta dem, ät dem här. Det är jättenyttigt. Okej. Okay. Jag spelade ju som sagt in det här spelet med figgen, och så råkar jag säga ett väldigt, väldigt opassande
svärord. Och han är sådär att han är jättedålig på att blipa saker. För att han redigerar. Oh my god, cocaine! Seriöst, hittar ni cocaine? Yeah. Nej, jag gav han lite bara. Men du vet. Jaha, det var typ det första jag gjorde när jag spelade här. Då gick jag ut i skogen, hittade en buske, käkade bären. Och man bara, jaha, är det här det går ut på? Ja, men typ knarka. Jag hittade en double barrel shotgun. Oh. Yeah, där ja. Det är ju gott. Ja, men det är jag som har alla skott i detta. Mm. Vill du ha ångra ner, va? Ja. Vill du ha shotgunen? Ja, det... Jag är så inte knallig just nu. Märker jag så att... Nej, vänta, equita, va? Drop. Shit, och läskiga djur överallt. Älskar det här. Va? Shit, en grön drak. Han. Men nej. Det har jag svårt att ta. Någon som har tagit upp en yxa av ni två? Nej. Pickaxe kanske? Det kan man mina med faktiskt. Ja, fast knarket släppte och tillbaka till verkligheten. Som den har jag. Du upptäckte vad är det här? Braidwire. Emil försökte köra en byggare Bob. Du behövde inte pilarna här borta, Emil. Vi kan ju hämta crossbow. Ja, just det. Du har inte en crossbow just nu, eller? Nej, den ligger på vägen där borta. Är du säker på att den är kvar? Ja. Gå inte på de här grejerna, Tony. Ja. Det är saker som jag planterat här. En zombie gick på dem. Vi spelade med figgen och allting bara försvann. Men, vad synd. Ska vi göra någonting vettigt? Vi håller på. Vi springer omkring i cirklar. Ja, jättebra. Ja. Jag personligen röstar för att det var bra. Ja. Bra. Så, jag tror brorsan håller på att försöka koppla in tvn. Seriöst, går det? Mm, nej. Det är skrivet. Oj, gud vad du laggar nu. Vad ni kör. Det går... Tony. Allting dog för mig. Jag sitter kvar i bilen och så går jag ut och gör en hemlig grej. Okej. Okay. Jag tror det är någons internet som håller på att gå till tipsen. Ska vi starta om allting, eller? Tja, varför inte? Jag tror spelet hängde sig. Ska bara stänga av. Ja. You ain't my real mom, you can tell me what to do! Nu ska vi se här. Nu ska jag plantera nytt. Men har ni gått på grödorna här i alla fall? Nej. Jag planterar ny. Ja. Nu är färdig. Jaha, hon var någon som vill hänga med in och... Raidat stan. Yep. Om jag får vatten. Vatten? Ja, varsågod. Ja, jag behöver också vatten. Här. Den är tom, ni fyller på den själv. Jaha, jag vill också vatten efter dig. Vi kan säga så här, glöm din dröm. Någon som har extra mat? Glöm din dröm. Nej, vad ska jag? Ja, då. För jag är snäll. Åh, helsike vad zombie. Du kom. Zombie! Jag stod ju still. Jag drack. Nej, gick jag på dem här nu. Men de dör inte Nej, det är bara zombie då. Nej, alltså de dör inte hela tiden, men jag vet inte. Så tror du laden i babbel? Så science alltså. Mhm. Tack så mycket. Jag tror att det låg som tre. Så, nej. Om jag sprang just på grödorna, var det dåligt? Ja, kanske. Det verkar inte som det. Nej, jag skojar bara. Ibland jag är det då. Jag försöker bara driva. Ja, test hopp. Mm-hmm. Men tre nu. Vänta. Vad gör ni? Jag tar sönder den. Vi leker. Ja. I'm ready. Ja. Hoppa in i karen. I karen? Nu kör vi. Vi ska åt höger, det är första staden åt höger. Är Kim med eller? Ja. Ja, jag ser den inte, jag kan inte kolla bak. Det var chauffören som kan. Emil, nuke. 360 no-scope. Just det, jag hörde en så jävla kul grej häromdagen. Jag sitter och spelar Resistance på Mickes PS3. Mm. Och så dör jag för att jag kör på högsta svårighetsgraden och är inne i något. Och så står John bredvid och säger så här: Tony, sluta jola! Jola? Ja, jag vet. Hallå, hur gammal är han? Liksom 10? Ja, jag vet. Och jag bara, okej. Okay. Mm. Är ni beredda att hoppa ut? Ja. Japp. Hoppa då. För jag är kung och fostrad. Jajamän. Sluta jola. Sluta jola. Ja. Här har vi en diner.
Dino, ja. Undrar om det finns en dubbel margarita, Mr. Double Margarita. Potatischips sitter det här inne. Oh, bra. Finns det inte typ ett asbarkerat hus här någonstans? Det är nog en annan stad, tror jag. Jag vet inte, just, jag kan kolla. Vi kanske skulle sätta upp en base of operations. Jaja. Alltså, vi hittar ett bra ställe som ligger så vi lätt kan ge oss iväg och raida. Vänta, jag ska bara prata med en lokal förmåga. Okej. Okay. Så. Vi hittar i alla fall ett ställe som är nära någonting att raida. Och sen så att det är lätt att fortifikera. Det är olika grejer inte riktigt, men förstår i alla fall grundtanken. Ja. Så sätter vi upp våra sängar där. Jag hittar en... jag har ingen aning om vad det där var. Lever action. Och det är tagel. Vilken väska är bäst? Inte det travel pack som är bäst? Alice bag, men travel pack, vad har du just nu? Jag har ingen aning faktiskt. Det var det jag tänkte på. Är det du? Ja, du har Coyote pack, tror jag. Är det, ja, det. Den är den typ det bästa, va? Ja, en av de bättre, tror jag. Mm-hmm. Jag har Coyote pack med. Mm. Som dig. Jag tänkte bara om man ville uppgradera sig, men det var nog lugnt på det planet då. Men Mr. Double Margarita. Pantomera. Ja, men jag kände ändå att Emil fick essensen av att försöka säga det. Så, var ska vi slå vår bas, så att säga? Ja, det är det vi försöker lista ut. Ja, jag tycker om... Mapman. Mr. Mapman, ja. Farmen. Ja, men den ligger ju så att vi kan springa överallt, typ. Ja. För jag frågar vad splint är för någonting. Om du har dåligt ben när du hoppar ner från ett torn och bryter. Den tar vi. Då kan du laga benet snabbt. Här, nu är jag full igen. Nej, han är rätt. Polisen kan man hitta riktigt smaskiga grejer hos. Titta, skyddsväst och sådana grejer. Jag hittade en pistol där inne. Inte pistol, men ett stort jävla gevär heter det. Rummarna är ett. Det heter Swiss Revers. Om ni kommer till Chemlightet orangea. Så ska vi se vad det är jag har för gulligt som ni kanske vill ha. Ja, jag tar den inte. Oh, pistol.